Potenslagar, eh, de är lagar. Det betyder att vi måste följa dem. Följer vi inte dem, då allting går fel. Eh, I eran formelblad finns den här i första sidan. Den här. Potenser heter de. Men eh, i er bok heter den potenslagar. Så de är lagar som vi måste följa. Jag har gått igenom egentligen två av dem, den här nu, men jag ska repetera lite grann. Så om till exempel det första nu då, ser så här, jag ska bara ha penna. Om jag har, ser så här, om jag har 3 upphöjt till 2, multiplicera 3 upphöjt till 3 till exempel, det är samma sak som 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. Är 3 eller 3 upphöjt till 2 plus 3. Och det är 3 upphöjt till 5. Alltså som ni ser här. Och då har man, när man har, när man multiplicerar två tal med samma bas och, och olika exponenter eller så, så länge de är samma bas då adderar man deras exponenter. Det är tillbört, tillbört om när man dividerar istället. Då subtraherar man, tar man differensen istället. Alltså x minus y. Det är samma sak som här 3 upphöjt till 3 dividerat med 3 upphöjt till 2. Då har man 3 gånger 3 gånger 3. Ni har sett det här redan förut så kanske det är tråkigt för dig som har förstått redan. Så har du 3 upphöjt till 1, eller 3 minus 2. Så har man 3 upphöjt till 1. Men man brukar inte skriva 1 då. Alla förstår det att man är, har x-man 1 då. Den så, nästa som jag går igenom är den här, den här. Vad betyder den? Det betyder så här. Om jag har 2 upphöjt till 2. Och sen upphöj till 3 till exempel. Det här betyder så här. 4. Upphöj till. Nej, det var fel av mig. Jag ska inte blanda in andra. Det betyder så här. 2 upphöj till 2. Multiplicera med 2 upphöj till 2. Multiplicera med 2 upphöj till 2. Det finns multiplicera med emellan. Det betyder att jag har 3 stycken som jag måste multiplicera, men det är 2 upphöjt till 2 är I min. Mean. Nu blir det, har jag 2, 2, 2, om jag använder den här principen, så har jag 2 plus 2 plus 2, har jag 2 upphöjt till 6. Men istället att vi skriver på det här krångliga saken, så kan man göra så här, 2 upphöjt till 2, multiplicera med 3, så har man A upp ett, 아니, 2 upphöjt del. 6 istället. 2 upphöjt till 6 istället. Och då får man exakt samma. Och vad säger den här? Så Om ni har ett tal, upphöjt till x, och sen upphöjt till y igen, då kan ni bara multiplicera dem. Exponenterna, alltså inte basen. Bara exponenter vi pratar om. Okej, okay. och den nästa säger så här. Jag har... Om jag, kan jag har två nu då. Den här ska jag gå igenom nu. Jag har två tal, olika bas. Men samma exponent istället, så till exempel två upphöjt till tre gånger tre upphöjt till tre till exempel. Så kan jag göra så här. 2 gånger 3. Uppjöj till 3 istället så får jag 6 uppsköj till 3 alltså 2 gånger 3. Det är den som säger. Alltså om jag har a uppjö till x. Multiplicerar med b uppskjöte till x en annan bas b. Det är samma sak som att multiplicera baserna och sen uppsköj till exponenterna. Det var den som de säger och jag ska gå igenom i samma veva här. Den här. Därför att de, de är i samma, eh, samma betydelse på något sätt. Att om jag har A upphöjt till... Nej, vi tar en annan. Till exempel ni har en... Eh, jag använder två upphöjt till 3. dividerat med 3 upphöjt till 3 så kan jag ha bara 2 tredjedelar istället. Och så samlar jag upp där. Så 2 tredjedelar upphöjt till 3 istället som jag har som ser så här: Och upphöjt till x och sen en annan bas med samma eh, exponent, alltså x. Här är 3 i det här fallet. Så kan jag bara dividera dem baserna, sen upphöjt till exponenten, bara en exponent, en exponent som ni får, alltså x eller 3 i det här fallet. E, den två nästa som jag går igenom har många elever jättesvårt med, den här. Jag vet inte varför, men det är många elever som har problem med den här. den här och den här. Den här båda har någonting att göra med den här. Så om ni har förstått den, de har någonting att göra bägge två. Så, ska vi titta om hur kan vi förhålla oss. Vi tar rätt där först. Jag ska börja med den här, den här uh, lagen då. Den säger så här om jag hör om nämnaren, alltså exakt samma där, nej, en annan, en annan siffra först. Om min nämnare 2 upphöjd del 2 till exempel, och jag har 2 upphöjd del 5 till exempel, så tar jag 2 upphöjd del 2 minus 5, så får jag 2 upphöjd del negativ 3. Men om jag faktoriserar den där nu. Jag faktoriserar 2 multiplicerar med 2. Den här är 2 på 2. Och sen tar jag 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Så tar vi alla som är nämnaren och täger den som är lika. Den där är lika. blir det 1 och den blir det 1. Så ser ni att det där uppe såg jag alltså för att det röt ska det vara. Täljaren alltså, det blev ett bara. Det är bara ett som är kvar. Men här, det blev två upphöjt till tre. Som ni ser nu, när, när ni har... Om ni vill skriva uppe, om, om ni vill skriva den som en... en jag kan kanske kan skriva på det här sättet. Inte riktigt, men om, om jag vill se att om ni vill skriva eh, Exponenten, det talet med exponenten i täljaren, då måste det bli negativ. Om täljaren är, nämnaren är större än täljaren, exponenten alltså. Men om, om ni vill skriva den som en nämnaren, då blir det positiv. Så den säger så här. 2 upphöjt till negativ 3 är exakt samma som en Sen sparkar vi den tvåan där nere. Då blir det blir fortfarande två, men den ändrar sig. Då blir det positivt. Kommer ni ihåg den som vi har haft förut? Eh, en, tio upphöjt till 3 är samma sak som tio upphöjt till negativ 3. i tiopotensform tio som vi hade innan. Så, eh, så säger så här, om ni har ett tal som har negativ exponent. Ni kan göra det positivt, Den det måste hamna i nämnaren. Och det hela tiden täljaren är 1. Inget mer. Det finns andra tillfällen som ni har kanske två gånger någonting där, så den här hamnar i tvåan. Men om det finns ingen här, om ni har bara 1 där, 1 a, ett gånger a uppe till negativ x, så det är hela tiden 1 där. Om ni har två så blir det två uh, dividerat med upphöjt till x. Och då går jag igenom den andra. Vänta lite bara. Och som sagt det här har någonting att göra med den också. Så om jag tar exakt samma då, samma exponent, två upphöjt till no, uh, fem till exempel. Och så tar jag två upphöjt till fem. Och använder jag den här lagen så har jag 2 upphöjt till 5 minus 5 är lika med 2 upphöjt till 0. Men i division har ni lärt er att om täljaren och nämnaren är lika, då blir det 1. Så det betyder att den här också blir 1. Då är det också samma sak som 1. Så om ni har ett tal, ett tal. Ett bas, en bas, upphöjt till noll, det är exakt samma som ett. som jag har tusen upphöjt till noll, det är ett automatiskt. Det spelar ingen roll hur stor är det, även negativ eller hur liten är den, så länge det upphöjt till noll, det är fortfarande ett en liten här lagen. Då. Det vill säga att täljaren och nämnaren är lika, då blir det blir noll. Och då blir det ett. 1. Två 1, exponent blir noll, menade jag, och då blir det ett. När täljaren och nämnaren är lika. Det är ett bevis på den här. Okej, okay, tar vi det sista då. Innan tiden går slut då. Det, det sista som ni kommer att använda i mycket i potens Potensekvationer äh, potens. är när ni har den här. Eh, många förstår inte den här. A, ruten ur A är samma sak som A upphöjt till en halv. Det finns usynligt två där. Så om jag har tredje ruten ur A, det är samma sak som A upphöjt till en tredjedel. Ser jag den? Det är den som de säger så här. Så om jag har A upphöjt till en... Nej, vi ska ta bort den här. Jag ska ha A upphöjt till en, en ruta ur... Och då får jag... Den här säger ex, äh, 'Rationella exponenter' då. Så om jag har femte rutan ur A det är samma sak som fem. Eh, nej, A en femtedel. Jag kommer att gå igenom mer den här när vi är i potensekvationer. Eh, Därför att ni kommer att använda den här mycket. Men det är bra att ni vet att det finns den här principen som, som ni måste eh, följa när ni det är dags att plocka upp från verktygslådan också som heter grundpotensform. Kan, om ni har ett tal så här, till exempel 100, 15, till exempel. Och vill ni omvandla den till grundpotensform, se till att ni har ett tal här, ett tal. Och den ska vara 10 och upphöjt till 1-serien. A ska vara från och med 1 till 10. Alltså mindre än 10. Om jag har 15, det är samma sak som 1,5 gånger 10. Men för att bara precisera den där N där, bokstaven N, så skriver jag ettan där. Så om jag har 250 till exempel, så pratar jag om 100. Hundra, alltså 100 istället. Men då är det bara 2,5. Där. Några säger så här, flytta kammartecken två gånger, så exakt samma som det exponenten där. Flytta en gång, så har man exponenten. Till vänster alltså, då blir det positivt. Så om jag har 234 000 så flyttar jag kammartecken 1, 2, 3, 4, 5 men det är samma sak också. Vi har 100 000. Det är samma sak som 10 upphöjt till 5. Det är 100 000. Och vi har 2,34 såna. Eh, vad då om det är så liten? Då har vi 0,10. 15 ser vi. Då har man 1500 hundradelar egentligen. Eller Eller 1,5 tiondelar. Det kan man göra så därför att vi måste ha mellan, eller från och med 1 till 10 egentligen. Så vi måste ha 1,5 där. Och upphöjt till 1. Och som vi har sagt, om vi vill ta upp den, då blir det negativ. 10 upphöjt till minus 1. Det är jätteviktigt att skriva minus 1 där. De andra, om man flyttar tecken till höger, så mycket. Så får man en exponent i negativ form. Om man flyttar tecken till höger. Som jag, 0,035 till exempel. Så flyttar jag tecken här, 1,2. Då blir det 3,5 gånger 10 upphöjt till negativ 2. Eller har man 3,5 hundradelar egentligen. Alltså 3,5 hundradelar. Eller 35 tusendelar. Men vi, har, vi vill ha 3,5. Och då flyttar man upp det så exakt samma som den här. Ska vi titta på några exempel nu då. Här. Så har vi A nu då. Ta en annan penna. Då har vi 2 på till 4 är samma sak som 2 Multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Och Då har vi 16. b Alltså 2 gånger 2 är 4 gånger 2 är 8 gånger 2 är 16. 2 på till 3 är exakt samma som 1. Det med 2 på 3. Den där ettan egentligen hittar ni här. 1 gånger egentligen den där ettan där så har vi en åttondel. Vill ni skriva i decimaler, Det är varsågod men det är bättre att ni skriver på det här sättet. C eh, si. provar vi. Eh, 3,2 gånger 10 upphöjt till 8. Så vi skulle flytta kammartecken 8. Det betyder att vi har om vi flyttar en gång så det är redan sjö som är kvar. Så vi har 300 med sjönolor. 3, 4, 5, 6. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. En till. Så vi har 320 miljoner då. Och det. Så 5 egentligen på del 4 alltså 50 000 delar så har vi fem där ska vi flytta komma tecken fyra gånger så en en då 3 0 så har vi 0 0 0 då blir det 0,0 0 0 5 cd eh Ska vi titta några till? Skulle jag skulle förenkla den här med potenslagarna. Så har vi A där nu då. Och har vi 2. Vi, vi ser att då, vi har två baser som är likadana, så är x och till 4 plus 3. Det första vi kan göra så har vi 2 x och till 7. Multiplicerar man baser, en baser som är likadan, så adderar man deras exponenter. B så har vi x upphöjt till 5 plus negativ 2 heter det. Vi har negativ 2 men det är fortfarande multiplikant så vi måste addera och Det blir där därför att de multiply so we must där där. är inte lika so fem två. så 5 minus 2 så har vi x upphöjt till 3, förlåt. Och vi till 3. Tar vi c, en annan penna kanske. c. Så har vi y är lika med 6. Är den negativ 5 där? Då tar vi att det ska vara negativ. Negativ 5. Eller minus negativ 5. Det är en lag äh, som man säger minus när det är division. Så har vi e upphöjt till 11. E, D. Så har vi b upphöjt till 3 och sen upphöjt till negativ 2 igen. När vi ser det, då multiplicerar vi in dem. Alltså b upphöjt till 3 multiplicerar med negativ 2. Så får vi b upphöjt till negativ 6. Tar vi en annan bena, E, har vi 2, x upphöjt till 2, upphöjt till 3. Så har vi den 21 är också upphöjt till 3. Så börjar vi med den, 2 upphöjt till 3. Multiplicerar med x upphöjt till 2 och sen multiplicerar med 3 därför det är det upphöjt till 3 också. Så förkortar vi den. Då får vi 8. 2 gånger 2 är 4 gånger 2 är 8. x upphöjt till 6. Sen vi har efter nu då. Så har vi 2. x upphöjt med 3. Upphöjt till 2. Så kan man dela upp den som vi sa. kan dela upp så här. 2 upphöjt till 2. x upphöjt till 2. Dividerat med 3. Upphöjt till 2 kan man göra så. Så 4 x 7 niondelar istället.